Hej och hallå, hejsan, välkommen till en ny mukbang-video. Idag har jag André, Kristoffer med mig. Någon hade frågat om varför jag inte med mamma. Ja, men det var inte därför jag gjorde det, för det gjorde jag skulle göra det innan, nej, och så men, säger du det. Ja, men därför, någon skrev ju det till mig på Instagram. Och jag bara, varför inte med mig, det är ett video som är. Jag har inte sett det på ett tag. Bara, ja, precis. Christian, pommes frites-låda va? Vad fan heter den då normalt? Ja, det vet jag inte. Ja, men vi har gjort alltså, det på chili köttfärs med pommes frites-låda och så har vi gjort egen gjord kycklinghamburgare. Mm. Då har vi gjort av kycklingköttfärs. Och jag och Andreas äter kött. Fläskkarré med potatismos. Ja, grejen är att vi bestämde sista minuten när vi höll på med allting att han skulle komma. Mm. Men om jag inte orkar då får han äta. Oj. Ja, så nu mår jag bra. Men jag är van att äta så här i matlåda typ. Disk. Vad brukar man köpa? Oj. Vad brukar man normalt köpa den här? På Max. Är det på Max man köper den här på en frittlåda med köttfärs? Ja, det är allting. Vill jag äta den chili fries? Ja, så nu har vi liksom återskapat den själva här hemma. Men jag var hemma hos er igår också. Mm. Ja, jag vet. Bara den där, men ni ska sova över. Det är helg för fan. Ja, och sen jag måste ändå hem imorgon ändå, så jag jobbar ändå nästa dag. Ja, men det är... Nej, det är inte ändå... Nej. Bara en miljö. Det var ett litet ben. Så här brioche-bröd. Mm. Vad var det? Hemmagjord kycklingburgare. Mm. Som gjorde på kycklingfärs. Mm. Sen är det cheddarost. Jag har lite ketchup. Ägg och stekt lök. Men det här är jävligt gott också. Mm. Faktiskt. Mm. Och så kanske de frågar, kanske undrar, hur kom jag hit då? När jag åkte buss. Precis. Va? Du kunde vara spanerik. Ja, jag hörde. Nej, vi har, våran bil var trasig, så den har vi fått skrota, så nu har vi ingen bil alls. Mm. Så är det. Vi har lyckats köpa sådana bilar som bara är skit. Ja. Nu ska vi försöka spara pengar, så vi kan köpa till en bättre. No. Och under tiden så ska vi åker vi buss. Mm. Och sen när vi storhandlar mat för månaden, då kommer vi hyra en bil. Ja. En billig bil för 500 liksom. För att det är jobbigt att storhandla och liksom inte få... Och min växelväska gick sönder också på en gång. Mm. Ja. Dragkedja grejen och hoppa av. Hoppa ur. Mm. Och vad det fastnar mellan tänderna. Det kan jag säga. Det är ganska starkt. Jag förstår dig nu. Vad du menar med att det fastnar mellan tänderna, det är jobbigt. Mm. Tack för mig. Men. Jag ska ofräsch och peta sig i munnen här. Du har tandpetare då, Andrea. Ja, har du. Ja, men det kan jag ta sen då. Vill du smaka här? Smaka här. Jag håller över här va. Mm. Vad jäkla gott. Visst vart det gott? Ja. Vill du ha om jag inte orkar mer? Ja, tack. Det var jävla gott här. Jag äter inte så mycket längre, jag vet inte. Jag vet. Prova, du men hemma hos mamma då göds det, vet du. Och jäklar vad jag spottar. Oh, där. Ja, eller hur? Kom igen, jag skickar. Mm. Har du mästerkopp, eller? Som ni ser så mår jag fortfarande... Jag mår fortfarande inte bra. Nej. Men nu orkar jag i alla fall äta. Liksom att det sitter mer här i huvudet nu och i kroppen liksom. Tung i huvudet.
trött hela tiden. Som Christian sa. Det räcker med att man gör någonting. Åker och gör något. Kommer hem och så är jag skittrött och så somnar jag bara. Men jag orkar inte ens göra någonting. Men sånt är livet. Oj. Det här var fett. Eller vad är det ni hette? Jag vet inte. Men det blir ju så när man blir sjuk. Liksom, det är två infektioner i kroppen och sen klart som fan man inte orkar. Ja. Och sen när man får det fram och tillbaka hela tiden också. Mm. Och det är ju inte roligt. Nej. Inte någonstans. Mm. Ben. Kolla, vi köpte en ny kaffebryggare. Mm. Andreas fick ju min. Mm. Mm. Alltså tänkte jag att vi dricker inte så mycket kaffe här hemma. Men sen kommer jag ju på. Ska man ha gäster eller någonting eller att de kommer och hälsa på eller. Det var shit, vi kommer inte kunna brygga kaffe. Nej. Mm. Vi köpte den på Rusta. Men det var ändå fint. Den kostade i grunden kostade 399 spänn. Alltså i ordinal pris. Men det var nedsatt för medlemmar till 199. Mm. Tänkte jag, då slår vi ett slag. Slår vi till typ. Mm. Och köper den. Mm. För jag menar, det är ändå dyrt med allting. Och när det är billigt, då är det bra att passa på liksom. Mm. Jag menar, det är ändå, var ändå 200 spänns medlemsprisnedsättning eller vad man ska säga. Så det tycker jag bara. Ja. Det var samma sak med airfryer när vi köpte den. Kommer du ihåg det? Ja, originalpriset var ju 1500. Ja. När du köpte den så var den nedsatt till 499. Mm. Precis. Och när Christian vet att jag har velat haft någonting men inte liksom. Jag kan ju vara så att jag väntar in saker. Så hittade han ju den. Ja, jag hatar den typ. Jag vill bara köpa det en gång typ. Sån är jag. Nej, jag vet att vad det är senare. Jag vet att förr eller senare så går det ner i pris eller blir rea på någon orsak. Ja. Men jag är sån person som är. Du har inte tålamod va? Nej, jag har aldrig tålamod för något. Eller jag kan ha tålamod för vissa grejer kan jag ha det. Om jag vet det. Ja, det är väldigt lite då. Ja. Du ser till det så de blir förbannad. Bara, men jag vill ha det nu. Man bara, okej. Okay. Mm. Vad ska jag säga? Det här är lugnt, det går inte fortare. Nej. Förlåt. Så här är det när man är sjuk. Mm. Och den här... köttfärsen det är också lite stark. Och den luckrar ju lite som upp. Hela näsan. Ja, det gör det. Jävlar vad snabb du var. Vad fan, vad häver i dig? Vilken hamburgare eller var det nu den här hamburgaren? Du vet inte. Vad är det hamburgaren? Kyckling. Ja. På kycklingfärs. Jag tror det var vanlig hamburgare. Nej. Kött. Nej, det där är kyckling. Mm-hmm. Och så har jag chili sås i stället för. Oj. Så gott. Mm. Jaja, det fan har jag så mycket längre seriöst. Alltså, jag blir jättemätt. Fort, ja. Mm. Faktiskt. Hemma och hälsa på mamma. Mm. Jag är ganska uttråkad. Ja, och man är så uttråkad när man är hemma själv. För länge också. Man har ingen prata med. Om jag känner dig rätt så ville du ändå vara här för att du vet att jag är sjuk. Ja, du vill hålla koll på mig, eller hur? Mm. Jag vet, så det har du alltid varit. Och Christian är också sån. David med. Fan vad gott det var. Varför just jag sist? Ja, David först. David detta. Aj.
Men vad fan, David? Vad spelar det för hur man säger? Jag förstår, ja, eller hur? Spelar det roll hur man säger? Det, jag förstår om du har reagerat på att jag inte nämnt din namn alls. Du nämnde inte mig. Jo, jag gjorde ju det. Sist, ja. Men vad spelar det för roll? Den som var sist. Han kan vara sist. Så du är rolig. Det kan vara. Det var gott. Ja, värsta frillan jag har också, kan jag. Alltså, jag kan börja dra i håret igen. Ja då. Jag börjar få tjockt hår. Du kan klippa det sen, du trimmer det där. Ja, jag ska börja göra det. Och så börjar jag göra det. Du väljer jag. Nej då, mamma. Mer väljer jag som... Ja, då vill jag klippa det såhär. Men jag brukar ta mammas trimmer och bara klippa mig munk. Jag klippte mig själv, det var för jag pallade. Jag tänkte inte palla och tjata på den. Nej, men jag klipper mig själv. Jaha. Har du något? Jag vet inte. Jag har ätit inte så mycket, så jag kan övergöda mig lite grann. Ja, men det gör väl inget. Skit i det. Ibland inte eller värre. Bryr inte. Det är... Jag blir sugen på det. Andreas, bryr inte så mycket om vad andra tänker. Nej, jag bryr mig inte. Jag skiter i hur folk tycker. Jag äter för att jag tycker det är gott. Men vet du vad jag blir sugen på? Jag blir sugen på pizza faktiskt. Alltså. Jag blir fan sugen på pizza faktiskt. Jag orkar inte mer. Jag vill ha det här också. Det där är ärligt. Mm, då rensar jag gärna typ. Ingen fara. Jag orkar. Men när jag brukar äta för mycket nu. Det tar stopp. När jag brukar äta för mycket, då känns det som att jag mår illa. Mm, jag vet. Inte bara... Jag vet. Det är sådana år. Här har vi tandpetare med. Ja, men vad trevligt. Då kan jag ta ett tandpetare på. De måste också peta. Jag hoppas att det här köttet lägger sig mellan tänderna. Ja, det är så jäkla störande med tänderna. Fick du lite av den maten i alla fall? Mm-hmm. För nu när jag är sjuk så här, jag pallar inte äta hur mycket som helst. Alltså det tar stopp och så känns som du vänder i magen. Och då går det inte att få in mig. Ja, det känns Så spicy är det inte. Jo, jag har inte sagt att det är starkt på 100 år typ. Det kan jag säga. Alltså när du smakar först, du bara använder det då? Ja, sen, bara, sen kommer spicy in i tungan och halsen bara... Ja, då kommer jag... Min mage är reggerad sen då. Det tror jag alla vet vad som kommer hända. Alla som känner dig, va? Nej, men min mage reagerar på det här jävla mycket. Alltså snabbt ändå, med starkt. Ja. Är man förkyld så kan man andas igen. Mm. Jag glömde min nässpray hemma. Ja, du har maten. Nej. Känner du inte ändå torr och bara gaffel? Nej, det här. Nej, man gaffel? Ja, en gaffel med den där så... Vinkar. Det var gott ändå. Och jag som är ett år gammal. Undrar vad det är. Bättre. Kränka på det kanske. Spill och dricka på mig själv. Det är duktigt alltså. Helt duktigt. Oh. Nej, jag bara kände hur det tog stopp liksom nästan. Nej, det går inte. Trycka i det, va? Oj. Jag sitter med samma tröja igen, säger jag. Ja. Men det är bara för att jag är hemma och mår dåligt, så då sitter jag med den här och sen... Ja, jag tänkte gå ner och köpa choklad idag. Ja. För jag vet inte hur mycket pengar jag har kvar. Ja, precis. För jag måste tanka på... Ja, nu kommer mensmansen. Nej, men jag har ju sugit på choklad ganska länge nu. Nu kommer mensmansen tillbaka. Vi, Andreas har mensmansen. Jag har sugit på choklad ganska länge nu faktiskt. Oj, välkommen upp. Ja, tack så mycket. Oj. Åh, men gud. Vadå oj? När man hör att du tar i. Jag tar inte i. Jag är helt oskyldig. Ja, men i alla fall, det är kul att ha Andreas med. Och så rör du inte han, va? Jo, jag hör det. Men jag tog inte i.
världens längsta. Alltså ni är helt... Oh, och det ska jag säga också, för nu har de ändrat till att man, jag kommer inte kunna gå till tandläkaren gratis längre. Jaha, vad har de ändrat? Ja, till 19 år. Ja, de har ändrat igen. De hade det till 18 eller 19 förut. De hade det till 24. Nej, innan det så hade de till 18 och 19, sen ändrade de till 24. Mm, nu är det 18. Man går tillbaka igen då. Ja, jag tycker det går till tandläkaren nu kan jag säga. Vet du ens hur mycket... Men då är det viktigt att man håller... Nej, jag vet inte om det var högre upp i Sverige eller bara längre ner tror jag, kommer inte ihåg. Men vet du någonstans i Sverige, vet du hur mycket det kostar för någon att ta sig på tandställning på dina tänder? Nej. För en person, 20 000. Jag har hört det. Ja, det är fett. Alltså det är någonstans i Sverige, jag kommer inte ihåg exakt vart det var. Men... Ja, och då vet du vad de sa, ungdomarna. Det är värsta jävla Amarona-rånet, för det, då kommer inte kunna klara sig någonstans, någonting då. Nej, nej, precis. Jag tyckte han var en och god. Okej, han var inte populär med det här. Jag har gjort kycklingar i. Ja, jag vet, men han har blivit, David har blivit så jävla kräsen på grejer, jag vet inte vad det är som händer. Han har blivit som sin syster. Nej, nu är jag mätt kan jag säga. Jag har gjort det här också. Det var gott. Men starkt. Ja, eller hur? Men det går över snart ändå. Mm. Och sen visar det sig när du ska lägga nummer två på toa. Ja, då kommer det att syra kanske. Det brukar det bli när jag äter något starkt och det svider bara. Oh my god, det här blir inte god på toa. Men du brukar ju få ont i magen också. Ja, men det känner jag att jag börjar på. Redan på nu? Mm. Lite grann. Varför äter du det då när du vet att du får ont i magen? Nej, men det var gott, jag vill inte slänga mat. Jo, någon annan. Aha, så då plågar du själv alltså? Nej, men jag vill ändå... Knitten, ta in kött, ketchuparna och... Kött. Chili, så... Ja, men jag säger ju det ju. Då blir det jävla svammel... Jot så fort jag blir sjuk. Jag har spilt dem, kolla. Fläckar överallt, vad har jag gjort? Alltså, det, jag kan du fråga dig själv? Ja, det vet inte jag. Jag skulle inte kunna ta med mig byxor också. Gör du den där nu? Ja. Ja, yeah, varför får inte jag min då? Mm, får du min. Ja, det vill jag. Oj. Ja, det vill jag. Aj. Ah, det var gott. Men ställ den här. Ja, ni här, sen blandar ni ihop. Ja, det är den. Ja, vi har som du tog med, som du tog med mig. Ja, men det här är en annan. Den här är frappe. Mm. Den lilla kostej var karamell. Jaha, men den karamell är jävligt god alltså. Men man ska vispa med en gaffel, annars blir det klumpar i. Aj, nu tog han. Jag tog inte med mig mitt parti, så jag kan inte göra mukbang. Nej, du får göra mukbang med mig. Ja. Du ska ju vara här ända till imorgon, så jag... Vi... Ja, nej men alltså... Vilken mobil använder du? Vattenstadshållet. Ja, den är ju tung, ja, jag vet. Alltså, är det en elefant eller? Ja, han var det, sa han igår. Aha. När han gick. Oj, oj, oj. Vad smakar den där? Men det finns den där kaffe på portion också, har vi i... Ja. Du kan hämta en sån till Andreas. Eftersom men mig då? Och till David, om han vill ha kaffe. Jag vill öppna. Då löser du sig. Jag vill... Hallå! Kan ni ge mig en gaffel? Liten gaffel? Fan, du tappar brallorna alltså. Vad händer? Jo, jag vet. Vad fan, du har ju trådar i. Det vill bara spänna till den. Jo, men jag kan inte knyta åt den så hårt igen då. Då går du hellre att tappa brallorna. Nej, men de här brukar... Om jag bara har grejer i fickorna så tappar jag byxorna kan jag säga. Hur många ska du ha? Det ska vara en per person. Oj, de här ska jag köpa också. Ja, det är på, vad var det? Var det ÖB? Ja. Eller var det inte rösta? Nej. Det är då, vad ska man göra med de här igen? Skit åt. Mm. De här är goda faktiskt. Ja, men vad är det? Classic. Mokatte. Då är det alltså 3 i en. Det är mjölk. Det är socker, tror jag till och med. Ja, det är nog socker. Och sen är det kaffe. Vad ska jag fylla? Koka vatten så är det den här för det var. Mm. Ja,
Den ska vara där. Så, där var jag. Vad har du gjort av kaffe? Nej, den här. Eller vattenkokan menar jag. Jaha, vart är den då? Ja, den står där. Jag vet inte om den åker ner. Det här är ju frappe. Det här som jag dricker. Där är den. Ja, det kanske är svårt att visa nu. Kaffefrappe. Nej, nu välter hela huset. Åh, gud förbannat. Ja, där är den. Jag tar upp den. Halloween-grejen. Förstår du våran Halloween? Nej, inte... Kolla! Halloween-glasen till... som vi ska dricka ur... till Halloween. Så. Ställ dig. Jag drar ner hela huset alltså. Ja, jag hör det. Ja, det är så. Vänta, jag tar till kartan. Jag får ner till kart. Christian, jag funderar på att lägga bort ish ett. Så du kan lägga det på ditt sparkonto så länge. Så vi har den till... så att vi kan ta oss till marknaden. Då kan du lägga det på ditt sparkonto så länge. För då tänker jag inte på att de finns. Då behöver jag inte oroa mig för att trycka av. Jag måste spara de här. Och så kanske jag glömmer det. Och då är det bättre att du har dem. Ska du följa med mig till affären sen och köpa choklad? Ja, men du kan väl lugna dig lite? Nej, jag tar med. Ja. Ja. Nej, förresten, jag ska visa den. Bara folk som undrar, jag köpte en ny telefon. Jag har Christian, mamma och jag är, vet du det här? Team Samsung. Ja, Samsung är jävligt bra märke, jag gillar Samsung mest. Ja, det har jag gjort. Alltid. Nej, men den är... Jaha, du har en sån. Ja, men den är skitjobbig, den åker ut hela tiden och håller på att kolla. Han var obekväm. Ja, men känn här då. Du kan ju vrida. Alltså, jag menar den plutt. Du kan ju vrida den också. Ja. Känn... Nu ska jag försöka göra att inte... Oh, jag sa, menar den var obekväm. Här, kör på den nu. Jag har exakt den likadan. Ja. Fast det var gul din. Jo, men jag hade köpt en gul. Den var den billigaste som hittade just nu. Som jag hade råd med just nu. Skit i samma. Telefon som telefon. Man behöver inte ha värsta jävla. Nej, men nej, det sa jag inte. Nej, jag sa inte att du sa det. Men många är ju sådär. Åh, ny. Nej. Den vill jag ha. Du, om jag vill ha en ny. Vet du, om jag vill ha en 24 den nyaste modellen. Om jag vill ha 24 ultra, då väntar jag 2-2 år. Så det är inte så populär längre. Ja, men alltså tills den inte är populär. De grejerna som jag vill ha som är nya, tills de är inte populära längre, då vill jag ha dem. Ja, precis. För jag gillar inte när folk, så är inte som folk som vill ha allt nytt hela tiden. Nej. Sprillans nytt, alltså det är fan så svim med pengar. Jävlar vilken mundig jag är. Ja, jag vet inte vad. Ja, men här dricker jag kaffe, frappe, eller vad man nu kallar för. Men i alla fall, jag hoppas att ni har haft en trevlig lunch med oss. Och att ni har en bra dag. Jag önskar er en trevlig helg. För det blir ju inget mer än... Fast den här kommer komma ut på en vardag, så... Trevlig helg anyway. Men i alla fall, ni får ha det så bra. Fortsätt tummen upp, fortsätt prenumerera, fortsätt trycka på avanceringsklockan så ni får notis om nästa video. Ja. Glöm inte bort att kärleken vinner allt. Och så ses vi snart i nästa video. Och glöm också absolut inte bort att jag älskar er alla. Vi ses snart. Love you. Hej då. Hej då.